Hej och hjärtligt välkomna Peter Essa här till ett blåstigt Amsterdam. Och bakom mig så har jag ID Cross som ju är, ska vi kalla det, Volkswagens lilla nya bil. Men samtidigt lite högre än ID Polo. Så vad vi har då är faktiskt den längsta av alla de här nya småbilarna från Volkswagen-koncernen på 4,15 meter. Det är för övrigt 8 cm kortare än Volvo EX30. Så det är ju klossant konkurrens där. Det vi också har är en markfrigång på 14 cm. Så den är lite högre då än ID Polo. Väldigt viktigt här nu, ska vi kalla det så vi inte får en förväntansdiskrepans. Detta är en kamouflerad variant. Vi kommer att prata ganska brett om vår bil. Men vi kan då inte se designen fullt ut utan det klipper in konceptbilen nu. Så ni ser hur konceptbilen ser ut. Och de har lovat att ID Cross kommer vara hyfsat nära den designen. Jag tror att kanske fronten kommer vara lite annorlunda. Även på insidan kommer jag att köra bilen. Men det kommer bara vara liksom allmänna intryck på grund av att vi inte kan visa upp så mycket av den. Fördelen med den lite högre bilen, den är 1,6 meter för övrigt. Det är att vi också har lite mer bagageutrymme jämfört med ID Polo. Och då är det 476 liter på insidan. Och det inkluderar även om vi lastar ner. Annars så är det ganska så standard 12-voltsuttag. Men titta vad som ligger här då. En liten vehicle to load adapter. Det ska vi kolla på strax när vi pratar om laddning. Om vi fäller sätena, så vilket går, då har vi 1300, strax under 1350 liter. Dragvikten är 1200 kilo på varianten med det större batteriet och 500 kilo på varianten med det lilla batteriet. Och på tal om batterier och drivlina så får vi den i 3 varianter. Vi har en med 85 kW motoreffekt på framhjulen. Det är framhjulsdrift som gäller. Vi har 90 kW i mellanvarianten och vi kan bumpa upp den till hela 155 kW. Hela, men det passar nog den här lilla bilen. Batterimässigt då är det 37 kWh LFP-batteri och vi har, om vi väljer 150 kW på frammotorn där på framhjulen, då har vi också 52 kWh batteri. Och räckvidden, då är det inte riktigt, det är lite under runt 44 mil på den långa och lite över om vi avrundar 32 mil på det lilla batteriet. Och, ja, den kan bli tuff att sälja in, men det är ju den som kommer vara instegsvarianten i alla fall. Vi ska prata laddning nu, men den har faktiskt en frunk. Den är på 22 liter. När det kommer till laddningen, då så laddar vi det stora batteriet på 24 minuter respektive 27 minuter på det lilla batteriet. Titta, tackar. Vad vi har här, det är en vehicle to load adapter som numera dessa bilar ihop med alla andra framtida Volkswagen-bilar stödjer. Så vi bara plockar in den där och sen får vi 3,7 kW utifrån vårt uttag. Tyvärr är det inget sånt här uttag bak i bilen. Det var det på konceptet, ajabaja. 11 kW AC. Detta är i toppeffekt så är det 90 kW när vi laddar, vi är tillbaka till DC-laddning nu. 90 kW när vi laddar DC på det lilla batteriet och 105 kW när vi laddar DC på det stora batteriet. Förut så pratade man om 130 kW, men de har faktiskt plattat ut kurvan nu istället och då är det 105 kW max. Laddtiden på det stora batteriet är ungefär detsamma, 23-24 minuter. Nu, mina vänner, så är det dags att köra ID Cross. Här inslaget presenteras i samarbete med Facebox, en svensk laddbox med automatisk lastbalansering och minimalistisk design. Samt Kempower, tillförlitliga och lättanvända snabbladdare för elbil, lastbil och båt. Macrent, din fullserviceleverantör med Sveriges största Apple-lager. Och nu har jag tagit mig från motorvägen in ner till en 50-väg och vi kör sakta men säkert genom Amsterdam ut mot
tror det är stranden. Det är alltid stranden i den här stan. Det är det enda de har att erbjuda. ID Cross ska ju naturligtvis jämföras primärt med ID Polo. Vill vi ha en lite lägre småbil från Volkswagen eller vill vi ha en lite högre bil från Volkswagen? Och svaret då om jag sitter i denna är ju naturligtvis att vi vill ha lite högre. Vi gillar ju SUV:ar naturligtvis, va. Men när det kommer till, om vi börjar med allmänna känslan att sätta sig i bilen. Körglädje i vardagen, för det här är ju en vardagsbil. Både ID Polo och ID Cross kommer ju vara vardagsbilar. Då så skulle jag ge ID Polo vinst i den matchen direkt. Så det är delvis samma känsla. För att vara en SUV så är den inte så mjuk och den är inte gungig. Men man märker när det går lite upp och ner snabbt på motorvägen att det här har mer att ta på. Det är en lite högre bil. När vi kör in i stan så är det ju, ska vi säga, där träffade jag ett bromslock. Den bara tog sig sakta över den utan att märka det. Då har vi ett litet större gupp och den som ormar sig över eller slickar sig över nästan utan att den på något sätt fortsätter niga, eller för den delen i kurvor att den går ner och guggar åt det hållet. Så det är den här klassiska egentligen Volkswagen-känslan där det inte på något sätt är något hårt eller styvt eller så att när vi kör över kanter så känns det som att det går upp på ryggskott. Men det är inte heller på något sätt att den mjuknar efter att vi har kört över en gupp eller sådär. Så ganska så klassiskt Volkswagen-känsla där. Det har de lyckats få över ifrån Polon upp till Crossen, även om den är lite högre. Men igen då så har vi inte riktigt samma lyckopillerkänsla som Polon har. Och det är väl precis så det ska vara. Då ska sägas också att de har en Polo GTI på G. Svårt att bedöma tystheten. Det vi har kört på perfekt nederländsk asfalt. Ja, nej, det är inte så mycket vägljud som kommer in där. Till det så har vi samma, mer moderna. Vi ser inte interiören i den här bilen, men jag kan säga att den påminner om ID Polo. Vi har vår härliga ratt med våra rattknappar. Och om ratten kändes lite för stor i ID Polo rent visuellt, att köra ID Polo, mycket ID Polo där videon, det var inga problem med ratten. Men i och med att vi har lite mer luft i ID Cross så har vi ändå ratten är mer välanpassad. Vi har våra assistanssystem lättillgängligt numera. Bara stänga av linjeassistent, överfartslarmet, titta på vägen. Tack för det. I övrigt så känner vi igen gränssnittet. Det är lite mer uppdaterat, modernt. Vi har vår förarskärm. Tack för det. Det är precis allt det vi har kollat redan på ID Polon, men jag vill ändå nämna det, att vi får något så väldigt mycket mer modernt och vi kollar på de nya ID-bilarna jämfört med vad det var tidigare, eller tillbaka faktiskt är det ju. Det är både modernare men också tillbaka till hur vi vill ha bilarna med förarskärm och dessutom har vi lite retro-inspiration också i systemet, men det ska vi kolla på sen när vi kollar på systemet i helhet och interiören är färdig och sådär. Vi har enpedagsläge så som jag använder nu och i det läget så kan vi också ställa in om vi ska ha standard eller stark. Jag kör standard. Starka blev lite väl mycket så inbromsningar på motorvägen. När vi är i enpedagsläge då går vi ner på 0. Det är ju också nytt för den här plattformen. Men om vi inte har det utan vi bara sätter i drive, då har vi auto hold antingen för att alltid ha det inställningsmässigt eller om vi trycker 2 gånger på bromspedalen. Men det är klart att vi vill ha B-läge. Jag hade gärna velat att bilen startar i B-läge. Vi kör in i en rondell och vad passar inte bättre att prata om styrningen. Även om detta är den största racen som jag kör nu. Men den tar bra ratten. Gör jobbet. Vi får inte glömma att det är den här bilen som vi mer än någonting annat tar oss från A till B i vardagen. Det som skiljer exempelvis ID Cross mot EX30 som faktiskt är lite större i längden i alla fall. Det är att vi troligtvis får plats i baksätet här. Sitter bakom en herre som är 1,80 ungefär. Jag är 1,86 tror jag. Och inte helt
inte pur smal heller, va? Och visst slår jag i knäna i sätet här. Men det går att sitta i en normal ett par timmar. Jag tror inte jag skulle vilja sitta här bak upp till Stockholm. Då är det helt enkelt större bilar som behövs. Exempelvis ID4. Men absolut. Och så gör ju panoramataket sitt. Även om foliering gör att jag inte ser någonting ut. Högt i taket. Ungefär nej, det är det inte. Jag skulle säga 2 stycken handflator ungefär. Men det är gångbart. Och med det så är vi klara ifrån Amsterdam. Bilen kommer inte tillverkas här, utan den kommer att tillverkas i Palmlån. Någonting sånt uttalas det. I Navarra i Spanien. Det är ju en mycket spansk historia här i samarbete med Cupra. Och priset 28 000 euro är ju inte 280 000 i Sverige. Dels så har vi högre moms. Det är 28 000 euro i tyska. Vi har högre moms i Sverige. Vi har högre standard. Exempelvis värmepump vill vi ha till. Samt lite annat kan tänka mig. Värme i ratten och så. Skulle gissa på ett pris på runt 350 000. Men då är det ju alltså enstegsvarianten med det lilla batteriet. Ska vi ha den här med 155 kW motoreffekt och 52 kWh batteri netto, då kommer det ju bli dyrare än så. Exakt hur mycket, det vet vi inte i dagsläget. Det får vi reda på vid lanseringen, eller i alla fall strax efter, som är i mitten av juli. Sen så kommer bilen att levereras någon gång runt årsskiftet. Kanske i slutet av året, kanske i början av nästa år. Vi får se. Vi kommer tillbaka till ID Cross och även ID Polo och GTI. Och, ja, det är väl de här nu snart när de ska visas upp i olika perioder där. Men de kommer visas upp under året så vi ser hur den verkligen ser ut från utsidan och även interiörsmässigt. Så prenumerera om du inte redan gör det, så hörs vi, syns vi. Ge en tumme upp. Hej!